Titanic. Can I do that again? Av synderna samlas popcorn för att beräkna position med sextanter. Ett 30. När Titanic närmar sig mitten av Atlanten verkar blodet med fast vid sluten av slår OS och kommer i New York på tisdag. Till 30 på kväll. Rappa handlok ska dades i ett massivt isfäll. Det skickar ut en varning till alla företag. Alla på kväll. Titanics trådlösa sändare börjar ge problem när en kortslutning utvecklas i sekundärledningen av en transformator. Brunnen kallas ur sängen för att hjälpa Philips att försöka och reparera utsättningen. Det trådlösa systemet kan inte skicka eller ta emot meddelanden under tiden och de börjar staplas upp. Så, det är allt för tredje dagen på Titanic. Tack så mycket. Och vi ses imorgon. Hej då!